Jo, jag skulle förbereda lite grann om Guds rike i veckan här och kommer handla om andliga discipliner, den kosmiska striden, den goda jordmanen och lite av varje. Man skrev och skrev och så kände jag att jag skulle få ner det på 20 minuter så det gick. Så jag sätter igång direkt här. Nej, men Guds rike är ett stort tema. Och på något sätt är det vår teologiska ram som vi har fått i arm från John Wimber och Vinjard. Och tänkte börja med att dra den ett perspektiv från Guds rike som är väldigt viktigt. Det är ju Jesus centralbudskap kan man säga. Det är inte mindre än 120 gånger som Guds rike kommer till tals i evangelierna bara. Och massor av apostlagärningarna och breven. Och de börjar få evangelierna öppnas så. Omvänder. Guds rike är nära, säger Johannes Döparen. Och Jesus kommer att ta vid dem och proklamera samma sak. Omvänder. Guds rike är nära. I Lukas 4 så säger han så här. Då kommer Jesus till en stad. Jag tror det är Kapernaum. Och de vill hålla kvar honom där. De vill inte att han ska gå vidare. Fast han förklarar varför han har blivit utsänd. Och säger han, också för de andra städerna måste jag predika evangeliet om Guds rike. Det är därför jag är utsatt. Så det här är viktigt då för Jesus. Han ägnar sina sista 40 dagar innan han gör sin himmelsfärd i sin uppståndna form på jorden. Och det här kan man läsa i Apostlagärningarna 1 med att undervisa och försöka pränta in Guds rike hos sina lärjungar. Apostlagärningarna börjar så och slutar så också. Apostlagärningarna 28, sista versen, det slutar med att Paulus är i arrest i Rom i 2 år. Och han får ta emot alla som vill komma till honom. Han har sagt att han undervisar i dem på om just Guds rike. Så det här är viktigt, ett stort tema. Så det är viktigt för oss också förstås. Sen kan det vara lite diffust för Bibeln talar om Guds rike som nära, som långt borta, vi väntar på när det ska komma fullt ut. Och det är inom oss och runt omkring oss. Det är här, säger Jesus. Så det är lite diffust, men vi får se om jag kan reda ut detta. I Gamla Testamentet så talas det inte så mycket om Guds rike, utan det talas om det, men som en stor händelse som ska komma. Messias ska komma och upprätta Israel och det jordiska riket. Och man kan, när vi läser evangeliet så ser vi att de hade lite fel förväntan på just Guds rike och Jesus och vad han skulle göra. De tänkte det profeterna hade profeterat om, Jesaja 9 och så vidare, Daniel 7. Och man försökte med våld göra honom till kung. Man tänkte inte alls på Jesaja 53, den lidande tjänaren. Och så vidare. Och Jesus fick undervisa om detta då. Det han gör är att till och med Johannes Döparen som stod och undervisade om Guds rike nära. Han hamnade ju i fängelset. Och från fängelset så skickar han bud till Jesus för att han säger också, varför är jag kvar i fängelset? Varför är Herodes vid liv? Sänder bud till Jesus, är du verkligen den som ska komma? Och Jesus skickar tillbaka ett budskap till Johannes och säger så här, berätta vad som händer. Blinda får sin syn, döva får höra, människor blir befriade och upprättade. Det här är Guds rike, säger han. Han säger också till lärjungarna att de blir glada för de ser att demonerna lyder och drivs ut i Jesu namn. Och människor blir befriade och säger, wow, jo, nu förstår ni att Guds rike är här. När ni ser det, när ni ser allt detta, då ser ni Guds rike bryta fram. Så att. Men bakgrunden, om vi går från början här. Gud har skapat allt. Och äger därför allt. Och han regerar Guds rike. Och Bibeln då uppenbarar hur en konflikt i det här riket. Och faktiskt också uppenbara ondskans ursprung. Och här visar det en ond övermänsklig person som Bibeln kallar för djävulen, för Satan. Och som sagt, jag kan inte gå igenom hela Bibeln. Det finns 2 kapitel, tänk på, hos profeterna. Jesaja 14 och Hesekiel 28. Då kan ni skriva ner det, minnas och läsa det hemma. Det är speciella kapitel som talar om just detta. Hur Lucifer, före han blev Satan, var en av de högsta ärkeänglarna och
en av de högsta änglarna. Och han var så skön och mäktig att han förleddes av sin skönhet. Man kan säga att han var den första narcissisten. Och han tänkte att jag måste stiga på Guds nivå. Jag ska upp till Gud, Guds nivå. Och högmodet, ursynden, gjorde att han blev nedkastad till jorden. Både de kapitlen i Jesaja 14:28 visar att han blev nedkastad hit till jorden. Och det här kan vi läsa i Uppenbarelseboken också. Jag tänkte läsa från Uppenbarelseboken 12, fjärde löften med Bibeln, som talar om den här striden. Ja, det är bara vers 7, 8 och 9 här som jag tänker på. Då står det så här: en strid uppstod i himlen. Den är ärkeängeln Mikael. Mikael och hans änglar gav sig i strid med draken, och draken och hans änglar stred. Men han var inte stark nog, och det fanns inte längre någon plats för dem i himlen. Den store draken, den gamle ormen, som kallas djävul och satan, han som bedrar hela världen, kastades ner på jorden. Och hans änglar kastades ner med honom. Ja, hela kapitlet där handlar om den sista versen, vers 17 till exempel, och säger att i sitt raseri så går draken till strid mot de som lyder Guds bud, håller fast vid Jesu vittnesbörd. Men Jesus han pekar på det här, eller egentligen pekar han på Jesaja 14, Hesekiel 28, och säger att jag har faktiskt sett Satan kastas ner från himlen som en blixt. Jag understryker det här. Och poängen med det här är att det låter konstigt med dagens världsbild, men den andliga verkligheten inte finns egentligen. Det är en speciell situation vi lever i. Vi är inga passiva åskådare som Guds folk. Vi kan sitta och titta på den här kosmiska striden med popcorn i handen eller i en biofilm, utan vi är måltavlor för det första. Det finns en ondska, den onde som man kallar honom, som är rasande på oss. Och vi är i en strid helt enkelt. Guds armé, frälsningsarmén. Om vi tar det från början här, jag vill gå igenom lite snabbt Guds rike i Gamla testamentet. Första Mosebok, Genesis 3, det får Adam och Eva gåvan att regera över jorden. Det de gör är att de ger ifrån sig den auktoriteten. Satan lurar dem där också. Och det är vad Paulus i Korintherbrevet, han kallar Satan för denna världens gud. Det är det. Tyvärr. Och intressant att de frestas med samma synd, högmodssynden. När ni äter den frukten, då ska ni bli som Gud, då ska ni förstå gott och ont. Och död och sjukdom uppstår, Satans rike. Och direkt efter det här ska vi läsa om hur Gud talar till ormen, och det blir en profetia om Messias som ska komma. Kvinnans säd ska krossa ditt huvud, säger han till ormen.